ska vi gå och hjälpa Feger att dra upp en båt. Eller dra en båt. Vi får se. Nu har vi samlat. Så nu går vi ner mot sjön. Elisa, Alve är med också. Det blir superbra. Vi har anlöpt till vattnet här. Du får preppa lite grann. Mm. Bra. Det är bra bit, vi ska dra upp förbi den här. Det är lite snett att säga hårt. Det är så. Då ska vi vika över den. Okej. Vi lägger den åt det hållet. Ska någon ta emot? Ja, alla vill ta emot. Oj, du gick där. Så, perfekt. Då har vi den här då. Är det mer än bort? Ja. Vi ska vinka den lite. Vänta, vi får komma lite mer in på båten. 1, 2, 3. Ja, då säger jag, ta du emot den. Ja, då blir det ju bra. Nu är vi nu lite. Där, bra. Nu tar vi bara axeln och så drar vi den. Mm. Det är fint bra. Tack. Det var det. Det var det. Det är när man filmar. Ja. Det är väldigt bra att sitta på. Den här har Karl-Johan haft. Du lever inte finnas till Karl-Johan här. Jo. Eller? Jo. Påskekaka. Ja, just. Han bjöd alltid på sånt. Ja. Tror jag. Ja, sen. Han hade mycket värme i sin familj. Pappa, ska vi få ut det på maten nu? Ja, jag tänkte åtminstone prova. Få åt mot. Ja. Sen kan vi få då. Jag kan få till stolen i det här. Va? Ja, en annan då. Det är lite långt. Det är lite ska nog vara varmt. Vad sa du? Stor? Stor nivå. Ja. Jag vill ju få hoppa där. Yeah. Det låter fisk. Stor och stark kar. Här ser man Rifjället.
sätta den på. Nej, där. Jag sätter den på bort. Kan du visa några moves? Eller hur är det, hur fungerar det liksom? Gör du någon sport då? Eller? Nej, men jag har skateboard på sommaren. Okej, vad roligt. Men ingen organiserad. Det är den drömmen. Det är den aktiviteten som alla skulle vilja göra. Ja, jag drömde om att skriva. Men alla kan som inte, om man bor här till exempel. Nej, jag drömde, eller jag tänkte bara, när jag börjar femman så ska jag börja skata. Det är ramp. Ja, exakt. Jag kan säga. Hur styr du den? Den är tät där. Hur många kan rymmas på en sån här båt? Fyra, fem stycken. Nu ser det ut som att vi inte följer med. Plötsligt så var det så att vi inte följer med. Och allting finns på film. Vilken olycka. Nu far de iväg. Ja, kör det. Är det där jiu-jitsu? Det är jiu-jitsu, va? Det är jiu-jitsu. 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 Det är en slags jutsu. Jutsu, det är en sak. Vad gör ni där? Är det... Sparkar ni på varandra? Vad kan... Gör någon sån här grej på mig. Jo, men kör. Jag vill. Men du vill inte. Nej, det är okej. Vi ser om den får igång minken. Man kan ha en lite större. Ja, men... Den har nästan haft större. Har du en liten test där?
mot båtmotorns ton. Gör lite jiu-jitsu mot myggan. Är det en sparkorienterad sport? Man sparkar, använder sina ben. Vad är det för slags grejer du använder dig av mest? Du kör Alve. Wow. Bytte förare. Nu är det Alve som kör. Men jag är Elis. Kan man få med Elis och båten på bild? Nej, nu fri igen. Hur länge har du gått jiu-jitsu? Ganska länge. Men ganska länge, det är väl åtminstone 2 år. Nej. 1 år kanske. Är du 10 år nu? Tio år och sen kan han bakåt hållt på marken. Vilken kille du är. Filma nu här. Ska vi gå och skutsa sen? Smart. Det här är jättelångt vatten. Hur mycket ska jag dra upp? Jag har sett den en bit, kanske en halv meter upp. Så det är någonting. Det är lite mer mot skottkärran. Kan vi behöva lite hjälp då? Elis. 1, 2, 3. Akta. Nu. Ja. Så brukar jag stänga den här luftskruven. Så då. Det kommer inte in vatten om det regnar. Oho. Tack, tack. Så vi kan ju tömma vatten nu i eran båt. Ja. Vi ska se, eller kanske bara just att vi öppnar den här. Oho, det satt nog väldigt just. Så. Ja. Man lyfter upp den här.
stå lite rakt bara. Den här har ju ingen dubbelt skrov eller ska säga. Men som där, det kan ju finnas vatten som i botten. Mm. Samma på den här perioden, så det är som dubbelt. Är det bra eller dåligt? Väldigt olika för er. Det blir ju lite så att vatten. Vi har inte på golvet. Och sen den där båten som är uppe vid förrådet, den fick jag av en stugägare här. Men den behöver lite kärlek, lite service. Den är ju... Jaha. Perfekt. Perfekt. Love just jäkken. Love and lust. Ja, jag vet, det här är någon t-shirt som jag är hemma. Jag får inte få åka med till Stockholm. Nej, inte. Jag har inte en... Nej. Nej, hur går det för er? Det var bra. Men jag kom på några artister som det är bra musik. Ludvig var fint. Släkt häng. Det är så bra. Benknäcka movet, det är fortfarande kvar.